I måndags sa Turkiets president Erdogan att landet planerar ännu en invasion av norra Syrien för att skapa en 30 kilometer lång säkerhetszon vid gränsen. Det har skapat oro hos människor i de kontrollerade områdena i Syrien och för släktingar som bor i andra länder. p Nyheter har pratat med svenskar från den självstyrande kurdiska regionen Rojava. En av dem är Kamal Haj Khalil i Malmö. Vi hoppas att vi inte gör det inte den. Han attackerat inte norra Syrien igen. För att det ska bli katastrof. För min familj bor där, min syster, min bror. Och de är rädda mycket att han, när han attackerar norra Syrien. Turkiet har attackerat norra Syrien vid två tidigare tillfällen de senaste åren. Det, tillsammans med ett långt och blodigt krig mot IS har gjort att folk i regionen är väldigt trötta på krig. Det menar Josef som 2015 flydde från sin hemstad Kamishli till Sverige. Alla där försöker leva don't want De vill inte ha krig. Alla vill leva life and uh, liv. want vill go till sina länder och farm and uh, live leva their, their liv. Ibrahim Khalil bor sedan sju år i Sverige, men har familj kvar i nordöstra Syrien och är orolig för deras säkerhet. Det är jättesvårt känslor. Alltså, när man tänker på dem, alltså, man är rätt Att uh, tänka på dem och vad ska hända. Man vet inte. Alltså, Militären bara uh, skjuter. Joel Sund, Petri Nyheter.